jag följer programmet och har sett några flickor. Och där, jag vet inte om det är du, men många av er pratar om den här stressen då inför åldrandet och en tidig pension. Hur ser du på det? Jag har nog inte känt riktigt den stressen. Jag har börjat komma min pensionsålder. Och du är hur gammal då? Jag är 25. 25 år när man pension. Ja. Men jag har aldrig riktigt känt det. För mig har inte det här varit min största dröm att bli modell eller att hålla på med i modebranschen överhuvudtaget. Utan jag känner nog att jag känner mig beredd att tacka modellyrket och branschen och allting för allting det har gett mig. Men börja med mitt liv, det som jag vill göra nu. Och tacka för skjutsen att ha kunnat komma dit. Vilken sund inställning. Håller ni inte med? Jag nickar. All right, honey.